Vad säger Mikael om detta? Jo, folkomröstningen 1980. Mm. Då är, folket röstade ju då för att avveckla kärnkraften. Just det. Det kanske inte ska avstå att rösta på det. Det var allt man fick rösta på. Nej, det fanns ju tre alternativ där. Ja, och allihopa sa att kärnkraften avvecklas. Linje 1 sa det, linje 2 sa det och linje 3 sa att det skulle avvecklas på 10 år. Alltså linje 1 sa det också? Ja då, det är bara att slå upp det. Okay. Linje 1 och linje 2 sa samma sak och de inleddes med orden: detta alternativ innebär kärnkraften avvecklas. Mm. Det fanns inget ja-alternativ att rösta på. Okej. Okay. Så jag tycker att den folkomröstningen, jag är lite frågan till varför vi ska bry oss om det nu 28 år senare. Dessutom, vi har ju kört över folkomröstningar tidigare. 1967 så röstade folk för att vi skulle köra på vänster sida. 8 år senare så körde vi på höger. Men nu då ska jag låta lite proggig och säga, vem kan man lita på? Ja, ska man inte kunna lita på en folkomröstning? Jag vet inte. Tycker du vi ska lita på den? Folket har ju bytt åsikt idag. Mm. Ja, men tror du det, om vi hade haft någon folkomröstning idag? Om man ska tro Demoskop senaste undersökning så definitivt, då hade vi definitivt inte kört på någon avveckling i alla fall. Men vad tycker du om given som regeringen har kommit med då? Jag tycker den låter riktigt vettigt faktiskt, att de stänger inga dörrar alls, utan det de gör är att de öppnar dörrar för alla energiformer. Mm. Men det här om att reaktorernas ägare själva ska se till att säkerheten följs och höjs, finns det ingen risk där när det är privata ägare att det kan bli knas? Det är ju så vi har det idag. Alltså, jag tycker att hon har uttryckt sig väldigt klumpigt, för det kommer aldrig att vara så att vi överlåter säkerhetskontrollen på ägarna. Det är ju Strålskyddsmyndigheten, IAEA och andra övervakande organ som har hand om att övervaka dem och granska dem så att de alltid sköter sig. Mm. Så då är det ju inte företagen själva egentligen? De ska ju se till att implementera säkerhetsåtgärderna, och de ska ju när de bygger reaktorerna så ska de lämna in planer som visar att så här, det här har vi gjort för att säkra säkerheten, och så får myndigheterna ta ställning till om det är bra nog eller inte. Mm. Det låter som på dig som att du absolut inte tror att det kan hända någon form av olycka i Sverige någonsin. Jag tror att det mycket väl kan hända en olycka. Det vore väldigt dumt av mig att säga att det inte kan hända en olycka. Det frågan är istället vad blir konsekvenserna av en olycka. Då kan vi titta på Harrisburg till exempel, som har exakt den typ av reaktor vi har i Sverige idag. Och se hur många dog, hur många skadade och hur mycket cancer blev det. Mm. Och svaret är noll i alla fallen. Ingen dog, ingen skadades. Ingen fick cancer av det. Ingen? Ingen. Det låter konstigt. Nu är inte jag så insatt i just Harrisburg på det sättet, men det låter ju märkligt. Om det hade varit en film så hade man anat någon form av konspiration från regeringen. Man gjorde en film av det. Man råkade göra en film exakt samtidigt, och då var det helt plötsligt en konspiration av reaktorägarna. Den hette The China Syndrome. Ja, precis. Jag pratade om den för en liten stund sedan här. Ja, precis. Så den fick ju en väldig påverkan på hela den här olyckan. Den kom bara 12 dagar innan det smällde. Mm. Men nu ska jag inte säga smällde, för det som hände var den här klassiska olyckan man talar om, en härdsmälta. Det var en ganska stor och allvarlig härdsmälta i Harrisburg. I kombination med mänskliga faktorn, va? Ja, om vi nu kan kalla det för mänskliga faktorn, för det som hände var att operatörerna fick så många larm så de inte i tid kunde avgöra vad felet var någonstans. Mm. Vilket ledde till att man ändrade alla säkerhetsrutiner så att säga att nu, i fortsättningen så ska ni inte försöka hålla på och leta felet. Om ni får larm, då stänger ni på en gång. Mm. Herre, jösses, vad insatt du är. Ja, jag har intresserat mig för ämnet i ett stort antal år nu. Så att, fantastiskt, det är första gången jag pratar med en riktig kärnkraftsnörd, om du ursäktar. Ja, jag är kärnkraftsnörd, du får gärna kalla mig för det. Ja, det är roligt, Mikael. Men du, tack för att du ringde till programmet. Tack så mycket själv. Ha det gott.